Ja, bara ryck lite Fanny, ryck lite. En gång och håll still, håll still. Fanny, Fanny, Fanny. Ryck, ryck, ryck. Där sitter, där sitter. Det är lugnt, det är lugnt. Det var så roligt att se den också. Jävlar, vad roligt, Fanny! Den är stor också! Kom igen, lyft! Oj, oj, oj! Det är sånt jävla pev. Nej, du kan inte veva nu. Nej. När den stannar så lyfter du den.